Hej på dig! Nu kommer en jätterolig julkalender på YouTube för alla barn och vuxna. Och vet du, du får följa med mig och Svante och lilla Mjau på ett spännande äventyr från 1 december ända fram till jul. Nu får du se lite grann vad som händer i julkalendern. Nu står han ju bara helt ensam här när det regnar och det är grått och tråkigt. Vad ska man hitta på att göra? Med en önskning. Vad är det som händer? Det känns som han sitter i en karusell. Han bara snurrar och snurrar och snurrar och snurrar. Vad är det som händer? Så blev Svante liten. Det är inte lilla Mjau som har blivit stor. Det är ju han som har gått och blivit liten. Liten som en pyssling. Vet du, Svante får vara med om ett magiskt äventyr. Va? På den här sidan av röret så finns det ju snö. Marken är helt vit. Konstigt. Svante får vara med om allt möjligt spännande. Men, där är någonting. Hoho! Hoho! Vad var det? Frågar Svante. Och han blir alldeles kall inuti. Tänk om trollen finns också under den här bron. Det finns ett elakt troll där nere. Är det någon mörk skugga då? Det prassar till i snöhögen. Svante, han ska just börja knacka på julgransskolan, så knäpper det till. Julgransskolan öppnas. Allt det här mer får du vara med om under Svantes äventyr. Vi ses den 1 december. Jag skulle bli så glad och tacksam om du skulle dela den här videon med dina vänner. Tecken Sandra tackar. Hej då!